Jag är licensierad kattvakt och hundvakt. Nej, inte så licensierad, men jag gör ensam också. Och nu har jag anmält mig alltså till den här teaterkursen, det känns skitkul. Och sen så har jag även fått en roll i en Disney-film. Alltså dubba och sjunga. Så vi ska släppa en låt på svenska. Skitkul. Och jag och Patrik Isaksson ska släppa en låt. Så hösten känns bra. Om ni känner så här, jag vet att många kan gå igenom så här höstdepression eller vinterdepression eller så här. Men man, ofta så här efter sommaren så känner man, gud vad ska jag göra? Och jag tycker så här, gå in och kolla vad det finns för kurser där ni bor. För att man mår så jäkla bra av att lära sig nya saker. Och det finns massa olika kurser som man kan välja på. Och jag vet, det finns ju betydligt många fler i Stockholm och så här. Men det finns även i mindre orter och städer. Så gå in och sök på kurser i din kommun liksom. Om man känner sig nere och inte mår bra och man är fast i en sån här negativ spiral, då är det så jäkla bra att ta sig ur den och bara göra någonting. Och sen att det är inbokat liksom, grejer som du måste gå på. Då, jag gick en kurs förra året i design. Och ja, nu gick jag i typ bara ett halvår, kursen var egentligen ett år. Men jag hade massa jobb och grejer emellan så det funkade inte riktigt. Men det där halvåret som jag gjorde det intensivt, alltså jag mådde så bra och fick ut så mycket kreativitet. Så jag kan verkligen tipsa er om att gå en kurs. Då var det söndag. Jag är så tråkigt. Där har du suttit tavlor tydligen. Hopp. Regnar nyss. Nu är det sol. I morse bestämde jag mig för att sluta snusa. Det gick jättebra. Niklas hjälper mig att göra visitkort. Jajamän. Och jag är jättesmutsig. Gör det något? Nej, det gör jag inte. Vill du pusta på mitt smuts? Gärna. Gör det då? Mm. Nej. Snyggt. Jättesnyggt faktiskt. Är du nöjd? Väldigt nöjd. Mycket nöjd. Jag zoomar in dig. Va? Ellen! Då får jag väl zooma in mig själv då. Det här halsbandet har jag fått av Niklas. Det är med små diamantor i. Det här är Kajsas glasögon. Jag tror att jag behöver glasögon. Tror du det? Ja. Ser du bättre när du? Ja. Nej. Det blir så läckert! Det blir så snyggt. Det är så snyggt! Det är så kaxigt och snyggt! Det är inte klokt! Det är inte klokt vad snyggt det är. I fan, det där kommer ju för fan kommer ju slå på länge sen vi ser. Men det ska vi sluta hålla på med visitkorten nu så kan vi, kan vi gå ut och plocka upp lite potatis så vi kan bjuda den och bli det bittiga dialekt! Hur kul att gå ut och gå? Går det bra? Kom igen då, gubben! Alla bara sover. Kolla. Han kanske sover. Och. Tja. Vad sa du? Tja. Tja. Jag har skrikit så mycket. Jag är ju då en viking idag och känner min röst har
försvunnit lite. Det blir ju så när man plundrar sköna flätor också. Alltså, fy fan. Jag har knappt sett det. Kanske jag har fått se en liten beundrare. Inte så intresserad av den beundraren än. Nej. Och säger åt honom. Alltså nu vet när man lägger sig i sängen och så bara. Gud vad mysigt att sova. Nu ska jag sova. Jag ska bara titta lite grann på Instagram först. Sen bara. Puff. Det har gått en timme. Man bara. Va? Fan. Nej, vad jobbigt. Alltså, den värsta gången jag skulle sova tror jag, det var när jag fick en kallsup. Det var nämligen så att det stod ett glas ovanför mig som jag råkade putta till som faller. Så att liksom vattnet bara strålar rätt in i min näsa så jag får en kallsup. Man ligger och bara.